Så, vi har Krille tillbaka i rutan och det är dags för V75 igen. Hur mår du, Krille? Jo, det var bra, va? Ja. Har du hunnit få några vårkänslor? Nej, det är iskallt ute. Ja. Jag vet inte var du sitter någonstans, men här i Stockholm är precis iskallt. Nej, jag är i Stockholm också. Det var några dagar sedan. Ja, det var ju någon vecka sedan, var jätteskönt. Ja. Ja, men jag tror att det är bättre väder. Vad ska vi nu? Jägersro är det just det. Där är det fint. Vi skrev ju om Ludde Collin. Han har rätt mycket hästar i helgen. Ja, det är han. Jag har inte hunnit läsa det där än. Men det ska jag absolut göra. Framförallt är det berätta om Svanstedt här. Jag hade ju inga större kärlek för honom jag heller. Nej. Ja, vi får se. Jag tror att det är... Ja. Men vi tittar här. Vad tycker du om loppen i stort sådär? Det blir väl lite bättre och bättre här nu framöver, eller bättre och bättre. Nu är det väl, så länge Ludde finns är det spelvärt. Det såg vi om lite annat förra helgerna. Vi hade lite otur där på Quasi, tycker jag. Ja. Spiken. Ovanligt att Örjan kör galopp. Jag tror han hade vunnit det där loppet oavsett, till och med utvändigt ledaren. Ja, jag skrev det, det är ju inga hemligheter, men Ludde sa det också. Jag får ta på mig precis... Vi snackade om det här med anger management, att vara arg och att köra för aggressivt. Så han sa, se på mig i lördag, sa han. Jag körde som en riktig idiot. Alltså, kör på något annat sätt så vinner jag det där loppet. Ja. Vi sa det av några dragkillar. Alltså, hade Örjan Kihlström kört de här fyra favoriterna han hade? Jag tror det var fyra, va? Ja. Han hade vunnit alla fyra, det vet ju alla om. Och han hade vunnit ungefär med totala längden av en decimeter. Ja. Och hästarna hade varit totalt okörda i mål. Ja. Så enkelt är det ju. Men det är därför han är så härlig att se. Det är lite roligare. Det öppnar upp för de andra och bla bla bla. Ja, det händer ju något i alla fall. Ja. Ja, vi ska se. Den här omgången så blir han ju favorit. Åtminstone i första loppet här. Brak favorit. Och den har väl en jättechans här. Men ska jag spika Ludde så ska han vara hårt understreckad. Mm. Och kunna ta ledningen. Annars så vågar jag inte. Eller vågar. Men annars är det inte lika roligt. Nej. Jag garderar med ettan och tvåan. Framförallt ettan där som kanske kan få vinna hålet på Ludde. Och det är ju alltid attraktivt. Hur rankar du då? Jag rankar 3-2. 4-2. Ja, förlåt. 4-2 är det. Det är klart jag gör det. Förmodligen så får han ju överta, att han får ledning på sin hemmavapen i Hegersro, det får han väl 9 av 10 lopp varje gång han sänder framåt. Just det. Där nere vill de inte ta emot honom. Så att vi provar i alla fall och fäller honom, men det är klart det är en bra utgångshäst. Fyran, absolut. Och propeller där är ganska lite sträcka, känner jag också till det faktiskt. Vad är det för den här hästen? Nej, men jag tror också att den av ett eller två som får vinna hålet här är väl min tanke, ska kunna få en bra resa. Jag tror att det är neråt form på 18 line. Framförallt är det där en vinterhäst, har jag, i alla fall enligt mig. Så att, ja, vi provar. Vi provar det. I andra loppet så har vi klass 2 försöken. Precis. Klass 2 här då. Där väljer jag att spika en häst som jag tror kan komma till ledning. Nu tror inte jag det spelar så stor roll. Jag tror han vinner ändå. Jag såg den på Solvalla sista, Angelo AM. Nu är den streckfavorit, men... ja, man måste ta den i alla fall. Jag vet, det är ett stort staket på 9 där, så den kommer säkert dra på sig en hel del streck, den här Sentosa. I min lista här så är den struken. Den är struken, ja, förlåt. Jag ser dig i rutan. Så ska det vara, där är den. Ja. Den är struken, den kommer jag, just det. Ja, då blir den ju klar favorit. Och sen har han fått strecken på sig på 1, men... Jag kan aldrig tänka mig att ettan kan ta emot den där. Framförallt, jag vet inte hur han resonerat här. Ja, han låter Adrian köra den. När han är körledig själv. Jag vet inte hur han resonerar lite. Men jag tror inte att han lyckas... Jag tror inte han svarar ut den där. Och även om han gör det, för han vinner från döden. Så jag tror han är ruggigt bra, den här Angelo AM. Jag har hört på folk snacka om den också. Ja, bra kusk också nu. Är han bra, Stefan Persson? Ja, det tycker jag. Absolut, bra kusk. Jag tycker det är en bra spik. 1600, om man inte får ledningen kan han göra en Örjan och köra det där i döden. Så parkera där lite lugnt och fint. Så jag väljer att spika den. Jag tycker det är ett svår omgång. Ja. Överlag. Men det är rätt kul i guld här i tredje. Så ser vi ju lite hästar som har klivit ur stallet och är ute här och rör på sig första gången. Några har ju tjänat fina pengar också. Framförallt On Track här nere i Frankrike. Den de pratar varmast om här, jag har inte läst din intervju här. Pratar Ludde någonting om Jagelface?
Ja, han de säger att han har tränat jättebra. Han sa det, jag har ju två face i det loppet. Kafir face och Jagel face. Och Jagel face sa han, när jag pratade med honom då i tisdags, är den som har bäst chans såklart. Ja. Utav de två. Och den känns ganska lovande, men det blir svårt, han. Ja, ettan har väl inte fått något drömspår direkt. Jag tror inte han kan svara ut Mr. Piccolit. För nu är det Jorma upp och han kommer braka iväg den där mot ledningen. Sen om han får den eller inte, det tror jag inte. Men jag tror han kommer att göra ett jätteförsök att få ledning med Piccoliten. Mm. Bra årsdebut på den. Och ja, Jorma är vass bakom startbilen. Mm. Jag tror att han kan ta ledning. Men jag har garderat upp det här rätt ordentligt. Jag har rankat i alla fall sexan först. Jag tror han kan vinna från ledningen. Jag har 6-2-9, 8-3-5-1 har jag tagit med. Okej. Okay. Där vill vi att det händer lite grejer. Ja. Mm. Nora Spina, visst, det är väl en befogad favorit. Och den brukar ju faktiskt, det är rätt ovanligt, men när den har vilat länge så brukar den vara rätt så bra. Mm. Och det är mycket möjligt att den är det nu med, men ja. New Line är inte helt fel heller alltså. Nej, rätt kusk på den nu. Mm. Han petar sig själv, eller PV, inte om han kör. Nej, han petar sig själv faktiskt. Så han är ju där och han startar ju häst i första loppet, va? Anders, ja. Så han har väl petat sig själv antar jag. Eller om ägaren har krävt att han vill ha en annan kusk på den. Mm. Men det är ju en enorm förstärkning. Mm. Det går inte att få bättre i alla fall. Nej, just det. Så att, ja. Men jag har ju pratat med Anders lite grann och han kommer ju satsa. Han har ju ganska mycket att göra nu, alltså på tränarfronten och stallfronten, som han har sagt att han ska ta mycket mer ansvar där och såklart. Så att det är nog inte, ja, det är väl ett bra val av honom kanske. Ja, i alla fall när det är stora pengar och ska försöka kvala till Olympiatravet här då. Just det. Ja, så tog vi det loppet. Mm. Det är ett kul lopp tycker jag. Ja. Jag tycker det är spännande. Mm. Stona ska ut sen, fyraåringar. Här var jag sugen att ta på spika sjuan som Unterstein har fått in. Jag tror en jättekanon i hans händer. Men det är lite för långt ut. Jag kan inte startsnabbheten på den där än. Klar favorit är den tyska hästen Ocean Dream. Okej. Okay. Ja, beroende jag framför. Jag tror att det är mycket beroende på spår och Erik. Jag har svårt att tro att han är så bra som motiverar de här sträckorna i alla fall. Vad hade han på sig? 30 står det här. Ja, precis. Ja. Det är nog mycket på Erik. Mm. Jag har sjuan som första. Jag har 7-1-4-3-5 har jag rankat i det här loppet. Men jag tycker att man ska nog ha med hela högen för att känna sig lugn här. Mm. Tror jag. Men en bra utgångshäst sjuan. Ja. Tycker jag. På streck och spår och... Eller vad heter det? Streck och kusk. Ja, precis. Inte spåret. Det är det som är emot. Ja, precis. Men du såg det att sexan var struken där också. Abba de Lou. Ja, precis. Mm. Men han är ju inte... Jag kan inte startstamheten på den. Nej. Okay. Ja, men bra tror jag han är. Jag tror han är riktigt bra. Ja, men det är bra också om du säger sådana saker. Jag menar, vi är torsdag idag, det är två dagar kvar. Ja, det är två dagar kvar och igår var det ju sorgens dag i fotbollsvärlden. Så att, ja, Chelsea kanske inte ens går vidare här, va? Det är ju fruktansvärt. Är det hemskt tycker du? Ja, det är i år. Va? Jag kan ta det sen när vi klarar det här. Hur hårt det är. Okay. Nästa lopp kommer väl omgångens största favorit, ohyggligt stor favorit, från bricka 2 i volten. Osynad i voltstart, har inte startat mer än 15 gånger i sitt liv, och bricka 2, det är ingenting som är bra tycker jag. Här är en sån här spik som jag bara måste ta. Peter Untersteiner låter ju lite osäker på att han verkligen kan ta ledningen på sexan här, men det är 15 hästar som startar och för mig är det en eller många. Det är definitivt inte Britt Palema som någon form av singelsträcka. Utan för mig är det är spets och slut på sexan när Honey Do. Mm. Han är, även om... Hade det varit Erik Adelsson och det här sagt garantispets. Garantispets. Men det är inte han riktigt. Ja. Han kör ju innanför där med Haberg Syffy. Ja, men det är femte. Mm. Ja, just det. Ja, men just från springspåret här. Sträcka på ingenting, 7% eller 7, ja, vad det kallas nu för tiden, men nej, jag måste spika den. Mm. Dels har jag inte råd med sträcken och man kan kalla det vad som helst här då. Utgång, A-häst, spik, på det här lilla systemet blir det spik. Då blir det spik. Ja, när det är så stor favorit i en krångligt andra spår,
då man måste gå på den som leder då. Jag kan aldrig tänka mig att han släpper sen. Det hoppas jag verkligen inte. Nej, men det är som du säger också. Alternativet är ju att spika ett annat lopp och så har alla här liksom. Ja, det har inte vi råd med. Nej. Nej. Men det är en rolig, jätterolig chansspik. Framförallt för småspelarna tycker jag. Ja. Ja. Vi ska se, hade han någon där? Nej, det var ingen där. Så. Nej, ingen luddhäst där. Nej, ingen luddhäst där. Nej. Det är rätt här, klass 1 då. Meeting 1. Klar favorit är Peter Untersteiners Asterix Online, som också är en bra kus här. Han pratar sig varm om den också. Verkar OM vinner från alla tänkbara positioner. Den som är innanför här tror jag tar ledningen. Även om jag tror distansen inte gynnar honom riktigt. För jag tror att han kör i ledning, tar ledning och... Ja, dödens är dödens. Mm. Den här kom setan. Just det. Jag rankar den först. Jag tror att jag gillar ju de som leder. Mm. Men jag har tagit med de här 2, 3, 1 och 4 har jag tagit med i den ordningen också. Okej. Okay. Mm. Ettan tror jag kan få en bra resa. Stallkamrat också. Det är lätt att få luckan om man har stallkamraten trycker i dödens. Säger du stallkamrat eller sonen? Ja, det är båda delarna är det ju. Jo, det är klart. Ja, det är lätt att få luckan då. Det är lättare att få luckan då. Vi behöver inte säga mer så. Nej. Nej. Så att, okay. Jag tog med de 4. Har du inte fått, alltså är det någon som, jag menar det är, vissa kan ju ta det som ett ganska hårt påhopp att det skulle vara liksom så. Men den som inte förstår att det fungerar så, då vinner man inga pengar heller. Nej. Nej. Bra. Det fungerar så, allt annat är skitsnack. Bra till det. Ja, sista loppet här då. Ja, här, jag sa ju fel där om vem som skulle bli den största favoriten. Tydligen så Twix Fairy Tail, Svanstedts gamla häst här som var fruktansvärt bra hos honom. Är nästan till upp i Järvsöfax-nivåer. Mm. Och där tycker jag man resonerar lite fel. Dels ska han förbi tvåan i startrustningen. Men framförallt så kommer ju fyran här, Adrian, att sända iväg sin häst och försöka överta ledningen. Det gör de ju alltid på Jägersro, familjen. Ja, ja, det är klart det gör. Och ja, dels ska han ta överta av tvåan då, om nu tvåan släpper. Mm. Sen ska han ta emot fyran, så det kommer nog gå fort här första halvvarvet. Jag tror jag kan skrälla ordentligt i det här loppet. Ja, okej. Okay. Då vill vi vara med. Ja, jag försökte mig på här med 4, 3, 5, 8, 10. Men 1 och 2, 9 också. Nu har inte vi råd med det, men absolut. Så 1, många 2, 9 sätter jag inom parentes. Ja. 1, 2, 9 sätter jag inom parentes. Vi ska se. Ja. 4, 3, 5, 8, 10 ska vi se här vilken jag tänkte på. Ja, 8:an såklart då med Örjans Melby Amiral där också. Ja, Björn Stark den där. Jag vet, den har varit jättebra. Nu har ju inte Valman någon toppform, någon jätteform här, men de behöver tydligen komma ut här och prestera bra igen på lite landsort här, säger de. Ja, det är ju en spännande tid på året. Ja, de kommer ju här nu. Mm. Framförallt de kuskar då som har legat lite lågt under vintern, så de ska ut med sitt här nu. Då vill det till att de har inte tjänat några pengar i vinter. Då måste de ju börja göra det nu. Ja, det finns ju några som har nere i Frankrike och kört lite också. Sådär. Ja. Ja. Nej, jag har svårt att förstå hur spelaren resonerar på Twix Fairy Tail när Ludde har en riktig skjutare med, eller familjen då. Mm. Han har ju valt helt fel hästar. Jag vet inte varför, om han står som ägare på... Eller om han bara är snäll mot sin son. Jag vet inte hur han resonerar riktigt. Du menar Viking America har en bra, mycket bättre chans att vinna ja, det här paparazzi? För mig, alltså, jag kan till och med den streckfördelning som är. Mm. Hade Ludde valt att köra fyran här, då vet det sjutton om jag inte tyckte att det var en bra spikförslag till och med. Mm. De släpper ledningen till honom. Det är ingen idé att svara när han ger sig iväg där hemma på Jägers. De kommer inte i mål annars. Nej, just det. Nej, men han sa ju det, alltså skillnaden på dem, han har ju mycket talang Adrian och han är likadan fast han är lite, han, vad var det han sa, det är lite utblandat blod sa han, så han är lite lugnare än vad jag är, sa han. Ja, jag gillar ju att de ger unga killar chansen och förmågor och sådär, men jag tycker väl att man ska få börja inom V5 och på landsorten, det här är ändå riksspelet. Mm. Och i och med att vi har catch driver systemet som vi har. Mm. Så ja, gentemot dem, men nu äger ju Ludde de flesta hästarna själv, så han har inga ägare som klagar antar jag. Nej, just det. Men det är märkligt. Ja.
Ja. Ja, men det är ju viktigt också. Det är hans val. Jo, och sen så är det var faktiskt något vi var inne på, att det är många söner. Och det ska man kanske vara tacksam för, att det finns en kader av söner som kommer upp och får chansen att bli riktigt bra kuskar. För det är inte lätt att komma in där annars. Alltså. Nej, men sen är det ju bara de som är intresserade. Det finns ju inga ungdomar som kommer in som nya utifrån, så att säga. Det Nej. Existerar ju knappt. Så det är nästan enda vägen in om man ska bli en ung, duktig kuska. Alltså. Ja, men jag tycker det går lite för fort alltså. Melander, Tarsan är likadan. De borde nog få köra några år till ute på landsorten, tycker jag. Det här är ändå det största spelet vi har. Mm. Jo, det är sant. Ja, vi får se. Jag tycker Adrian är jätteduktig också. Så att, han kanske blommar ut tidigt. Han sa det också, Ludde, att man behöver nog bli i alla fall 25-26. Oavsett om man börjar supertidigt. Ja. Så är man kusk ordentligt fullfjädrad först när man är 25-26, sa han. Ja. Så det är klart, är man 21 så är... Ja, just då tävlar han i stora pengar i det största streckspelet vi har. Det är lite märkligt. Ja, det är bra. Plus och minus. Du, Chelsea, gör det ont idag? Ja, det gör ont idag. Ja, inte i plånboken, jag är ju sån, va. Men för det första, man får inte säga så eftersom efter kungen så är han helig. Men min avsky mot Zlatan, den är uppe på andra nivåer. Jag tål inte människan. Varför? Så enkelt. Nej, jag tycker hela hans attityd och inställning, det är ingenting som jag gillar. Nej. Och mitt hjärta för Chelsea är ju fantastiskt. Och då blir det som så att jag spelar ju då naturligtvis stenhårt på att Paris ska vinna med 2 mål. Gör du det? Ja, det gör jag. Antingen vinner plånboken. Jag resonerar som så att vinner de 1 mål, det räcker inte mot Chelsea. Nej. 2 mål har de chansen. Det var ju ett jävla mål de gjorde alltså. Plånboken mådde bra, men inte hjärtat. Ja, Pastore kom runt där. Han skojade lite. Vad höll de på med där alltså? Fan, jävla bebismål. Ja. Men de är ju definitivt inte utslagna. Nej, nej, nej. Det där är väl, jag skulle inte säga 50-50, men jag säger att det är 60-40 då till PSG:s favör kanske. Ja. Bortaplan är bortaplan. Mm. Mourinho är Mourinho. Tycker jag han var totalt urusel, Zlatan. Han hade inget på plan att göra. Nej, men han bidrog väl inte speciellt mycket igår. Han släppte en boll som, vad heter han, backen där, slog in eget mål. Ja. Men, det blir spännande. Mm, det är roligt. Ja, det är kul att det börjar dra ihop sig på Champions League-fronten. Ja, tror du att de har någonting att hämta i toppen på Premier League då? Nej, det är nog över. Mm. Manchester City verkar inte tappa poäng. Det går ju inte. Nej. Sen har de... De har ingen champions kvar heller. Så att... Nej. Nej, det går nog inte. Nej. Det går nog inte. Vi tar nästa år. Ja, men det är bra. Mellanår. Vi får se till att vinna lite pengar på travet istället. Jaha, precis. Jättebra, Krille. Vi hörs sen. Ja, hej. Ha det. Tjena.